Tiden 5 minuter, 27 sekunder in i period 1 så står Rebbe utvisning. Det är nummer 92, Ruben Östman. 2 minuter, Hakenin. Sedan 5 minuter och 14 sekunder in i periodet på Kristianen som utgiftning. Det är nummer 14, Henrik Wiström. 2 minuter, Lashing. Tiden 6:39 för åkerutsning med förutvisning och det är nummer 23, David Gunt också för 2 minuter, slashing. Yeah.
14 och 36 in i period 1 gör Värmdö 0-1. Målet görs av nummer 9, Morgan Anderberg. Assisten kom från 70, Måns Stuva och nummer 8, Anton Danemark. Thank you.
i denna första konstruktion in i period nummer 2 som återställningens 1-1. Målet görs av nummer 14, Henrik Wiström. Assist från nummer 29, Lian Fonsovs och nummer 9, Isak Falk. Målet görs av nummer 70, Måns Dura, och assisten kom från nummer 8, Anton Danemark. Thank you.
Återstår det en minut av andra perioden.
5 minuter in i period 3 på Dalle en utvisning. Utgång nummer 65, Dennis Lindberg, 5 minuter, avsnitt. Thank you.
17 minuter, 13 sekunder in i period nummer 3 på Åkerström nästan utvisning. Nummer 5, Melker Slumling, 22 minuter för Bording. Sekunder och 2 sekunder i period nummer 3 gör 2-4. Målet görs av stav nummer 9, Morgan Anderberg, och assisten på nummer 70, Måns Duva. 2 minuter från matchen. Thank you.